Okej, 41 och 30. En trisvinnare kan få 50 000 kronor i månaden. Varje månad är i 25 år. Så det var mycket. Ska vi titta. 50 000 multiplicerar med 12 multiplicerar med 25 år. Det blir 15 miljoner. Det är ganska mycket. Okej. Vinnaren blir lite nyfiken på vad dessa pengar är värda idag. Det var den. Så i A, vilken månadsränta motsvarar en årsränta på 4%? Så vi ska titta på A. För att förstå den här frågan så tittar vi, till exempel vi har 1000 multiplicerat med årsränta på 4%, så har vi till exempel den här bara. Så har vi 1040. Okej. Men om jag vill göra månads på den, månadsränta på den, så har jag 1000 multiplicerat med någonting är lika med 1040. Så jag kan upphöja till månadsränta, ja, det här är årsränta. Ja. Och det måste vara upphöja till 12 där om vi pratar om månadsränta. Okej. Okay. Så 1000 där. Vidare med 1000 där. Mm. Så har vi x upphöjt till 12 är lika med 1,04 egentligen. Så det här är vår månadsränta. Så om vi tar den här då upphöjt till en tolftedel, upphöjt till en tolftedel, eller x upphöjt till 12 är lika med 1,04, så kan ni ta tolfteroten ur av båda led också. Det går bra också. Så har vi x är lika med 1,04 upphöjt till 1 dividerat med 12. Så får vi den. Den. Förändringsfaktor fortfarande vi pratar om ju. Ja. Så 1000 multiplicerar med förändringsfaktor är lika med upphöjt till 12. Så 1,00327374. Då har vi, om vi månadsränta nu då. Ränta. Och det måste vara, om vi subtraherar 1 där så har vi 0,00327374. Eller 0,327374. Ska vi titta på B? Jag använder en färg så att ni blir inte förvirrade. Okay. Vad är nuvärde för hela trivsvinsten om vi räknar med en årsränta på 4%? Okay. Om vi tittar på här nu då. Vi provar först att vi räknar 25 år varje månad. Då har vi 300. Så om vi sätter in den i graf då, här är det 0 månad och här är 300 månader. 300 månader då. Okej. Så om vi ser, om ni kommer ihåg, förändringsfaktor är lika med ny värde dividerat med gammalt värde. Så om vi multiplicerar båda led med gammalt värde så har vi gammalt värde. Multiplicerar med förändringsfaktor är lika med ny värde. Så här är det gammalt värde. Det är ny värde. Och här är det nu. Och då pratar vi om. Ja, så att nu värde på den. Det vet inte vi. Det är den som vi skulle leta efter ju. Och sen då värde är fortfarande 50 000. Varje gång då värde är 50 000. Det är bara ett nuvärde som skulle ändra. Därför att hen är nyfiken. Vad skulle vara värde? Så vi ska börja med att göra så här. Att
Vi ska använda den här som vi har haft innan. Vi ska tänka på den första inbetalningen. Så har vi x multiplicerat med 1,04 månadsräntan. Tolftedelar här, exakt samma som vi har fått här, är lika med 50 000. Men den första inbetalningen får ingen ränta egentligen. Så det ska vara upphöjt till 0. Och jag hoppas att ni förstår den. Första inbetalningen har inte hunnit tjäna någonting. Så det måste vara 50 000. Så den här, x är lika med 50 000 kronor då. Andra inbetalningen däremot. Andra. Så har vi x multiplicerat med månadsbetalning. 1,04 upphöjt till en tolftedel. Upphöjt till 1 nu är lika med 50 000. Och så den har hunnit ha en månads ränta. Så om vi löser x där, så vi löser 1,04 upphöjt till. Det var lite trångt där. Var är jag? 1,04 upphöjt till en tolftedel. Upphöjt till 1. Och här också, vi dividerar båda led. 1,04 upphöjt till en tolftedel. Upphöjt till 1. Så, det är vår x. Så vårt x är lika med 50 000. Dividerat med 1,04 upphöjt till en tolftedel. Upphöjt till 1. Jag skriver upphöjt till 1 där. Tredje betalningen, inbetalningen, så har vi tredje. Så har vi fortfarande x multiplicerar med 1,04 upphöjt till en tolftedel. Nu den har hunnit andra månaden. Okej. Okay. Andra månads ränta då, till exempel. Så har vi fortfarande 50 000 där. Så om vi dividerar båda led, så samma sak som vi har gjort med tvåan då, så har vi x är lika med 50 000. Dividerar med 1,04 upphöjt till en tolftedel. Upphöjt till 2. Och sen fortsätter det. Och om vi har 300, hur säger man det? Betalningen, så har vi x är lika med 50 000. Dividerar med 1,04 upphöjt till en tolftedel upphöjt till 299. Så kan vi lösa den här genom att använda s av n är lika med a multiplicerar med k upphöjt till n subtraherar med 1. Dividerar med k subtraherar med 1. Så har vi s av 300. Nej, innan dess så skriver vi först den som vi behöver. Har vi a. Det är vår a är 50 000. Vårt k som ni ser här finns hela tiden. Om vi skulle kunna ändra den här. Man kan skriva som här 500, 50 000 multiplicerar med 1 dividerat med 1,04 upphöjt till en tolftedel upphöjt till 1. Den. Och det fortsätter sådär. Så vårt k är 1 dividerat med 1,04 upphöjt till en tolftedel. Ja,
Och en har vi sagt redan 300. Och det är bara att lösa nu. Och jag skulle göra att jag ska förminska en av dessa så att jag får plats här. Nu har jag förminskat, så hoppas att vi klarar oss nu då. Så har vi S av 300 är lika med A, som är 50 000. Multiplicera med K, vårt K är där. Så har vi 1 dividerat med 1,04 upphöjt till 1/12 upphöjt till 300. Subtraherar med 1 dividerat med 1 dividerat med 1,04 upphöjt till 1/12 subtraherar med 1. Och jag skulle räkna den med mina räknare redan direkt då, men om ni vill räkna den, ja, steg för steg så det går bra också. Men jag vill räkna den på en gång. Så 50 000 multiplicera med. Jag öppnar 2. Varför det? Därför jag har 2 där. Som ni ser här i min. Här. Jag har ju 2 parenteser där. Så 1 dividerat med 1,04 upphöjt till. Jag har en till parentes där. 1 dividerat med 12. Så. Och sen stänger jag det. Upphöjt till 300. Så. Minus 1. Och sen så stänger jag den. Dividerat med 2 stycken igen. 1 dividerat med 1,04. Upphöjt till. 1 dividerat med 12. Sen stänger jag den. Minus 1. Så. Som ni ser här, det ska vara 9.575. Så summan av, om man vill veta hur mycket kostar, om man vill ta den hela bunten nu, den ska vara 9.575.118 kronor. Ja, det är lite för lite, därför att om man tänker på 50 000 multiplicerar med 300, det är 15 miljoner. Vill man ha dem på en gång så det är bara 9 miljoner. Jag vet inte om det är värd eller det är bättre att ha den 50 000 varje månad. I 25 år så behöver man inte. Ja. Jobba. Eller man har en hobby.